Jonathan Unge om sin medverkan i Bergfeldts program, ångrar mig jättemycket. Mitt i programmet får Jonathan Unge insikten att han inte borde vara där. Mitt under intervjun med Carina Bergfeldt är det som att ögonen blir tomma hos Jonathan Unge. Hans blick är fäst långt bort i rummet och meningarna blir upphackade. Vad var det som hände egentligen? Jonathan Unge och alla bollarna. Jonathan Unge är komikern med många bollar i luften. Han inledde sin radiokarriär med morgonpasset i P3 och programmet Tankesmedjan som blev en riktig hit. Han har sedan dess en självklar roll i publikens hörlurar och både gästar och programleder flertalet poddar. Han fick även ett eget sommarprat 2018. Vi har även sett Unge i TV-rutan i bland annat serien Drugdialer som han själv var med och skrev. Kurs i självutplåning tillsammans med komikern Evelyn Mokos längde i brunnen. Jonathan är dessutom en hejar på tävlingar och har vunnit både På spåret 2022 och Alla mot alla 2021. Inför finalen av På spåret hävdade Unge till Aftonbladet att det egentligen inte var så viktigt för honom att vinna. Men jag hatar att förlora och att känna skam över förlusten. Någon skam behövde han däremot aldrig känna eftersom det blev en vinst. Han kommer dessutom återvända till både På spåret och Alla mot alla nu 2023 för att försöka knipa ännu fler vinster. Jonathan Unge, känner mig jävligt oskärmig. Jonathan Unges komiska persona bygger på att han är en oerhörd slarver med betalningsanmärkningar, ADHD och drogproblem. Hans tonalitet är skämtsamt bitter och han turnerar i år med föreställningen som han valt att döpa Sämst. I privatlivet utanför scenerna och poddbåsen har han två barn. Dottern Dahlia, 11 år, fick han tillsammans med ex-sambon och komikern Sissela B. Sonen Putte, 10 månader, fick han med sin nuvarande flickvän Alicia Hansen. Att kombinera ett hektiskt schema med familjelivet är inte helt lätt. När Carina Bergfeldt frågar honom hur han gottgör familjen när han råkat glömma meddela för dem att han ska iväg på turné blir Unge märkbart obekväm. Han inleder med att berätta att han förr gått runt med mycket öppen ångest men att det inte hjälpt situationen, till publiken och Carinas medhållande fniss. Sedan följer en sekvens som är svår att tolka om det är skämt eller ångest vi ser. Unge blir obekväm och börjar pilla på sina händer och på sitt byxben samtidigt som han försöker hitta orden för att svara på frågan. Jag vill säga att jag lagar mycket. Nej, det var inget. Jag lagar mycket mat vill jag bara säga. Jag tycker också att det är jag som plockar jämt, säger Unge samtidigt som han tittar ner i golvet. Sen tittar han upp på Carina och ler ursäktande. Jag ångrar faktiskt jättemycket att jag ställde upp nu. Det var jättedumt, säger han och publiken skrattar och applåderar. Han kommenterar händelsen i realtid och menar att det är ett klassiskt trick av en intervjuare att bara låta idioter prata så att de gräver sin egen grav och visar sitt sanna jag. Jag känner mig jävligt oskärmig, säger Unge med blicken fäst långt bort i rummet samtidigt som han nervöst knådar sina händer.